Nu är vi här på klassisk racingmark. Här körde man 6 stycken Formel 1-tävlingar mellan 1973 och 1978. Här kom de gamla stjärnorna i full fart. James Hunt, Emerson Fittipaldi, Andretti, Niki Lauda. Men framförallt vår egen Ronnie Peterson. Den här helgen kommer inte gå riktigt lika fort som 300, men nästan. Välkomna! Ja, Linus, andra tid på kvalet är inte dåligt. Det var riktigt roligt. Det kändes otroligt bra. Men berätta lite grann, hur funkar bilen här på den här banan? Det är en otrolig liksom känsla, särskilt eftersom de flesta kurvor här, de är kuperade, så det blir som velodromer. Så då när man utnyttjar då hela bilens liksom aerodynamik, så får man en otrolig liksom magkänsla i varje kurva där man verkligen liksom kan hålla i. Ja, helt fantastiskt. Dubbel pool. Det känns otroligt skönt att kunna ge någonting tillbaka till teamet efter att de har kämpat som dårar efter bytt chassi på min bil efter Skövde. Och sen så slår vi tillbaka med 2 snabbaste varv i kvalet. Så det är 25 poäng. Min första pool med team Tidö. Ja, det känns så skönt. Det känns så fantastiskt skönt. För 2 veckor sedan förlorade vi en bil. Vi talar inte om att någon har byggt upp en bil, utan först har de demonterat den gamla bilen, tagit tillvara på de delar vi kan använda, nytt chassi och byggt en helt ny bil på 2 veckor. Nu finns det bara ett litet men, och det är ju att vi har tyvärr 5 platsers nedflyttning imorgon efter att jag kraschade ihop med Emma på premiären på Skövde. Men vi har 25 poäng, vi startar 10 och 6 imorgon i racen, så det blir tufft. Kika på himlen och vänta. Ja, precis. Vänta in i sista sekund och se vad det blir. Jag körde inte så fort när det var torrt, så att och fortare när det var vått, så igår så kan vi fint. Nu måste vi vara coola. Vi måste ta det lugnt och vi ska ta poäng. Det blev katastrof. Hello, vi kom 6 i mål, men det blev en miss som gjorde att vi åkte på fel inställning på bilen. Eller totalt fel inställning. Så det var en match. Inledningen av racen såg det ändå ut som du hade lite slagläge. Du gjorde väl några omkörningar? Ja, några. Men jag insåg ju ganska direkt att det här kommer inte gå att åka med. Så att jag kämpade bäst jag kunde. Ja, hit ett så tjuvstart jag tydligen. Jag rörde väl kanske kopplingen upp så bilen rörde sig några centimeter. Och jag fick en drive-through. Och det kostade mig ett halvt varv. Och så efter det så körde jag ut igen och körde runt till loppet var avslutat. Det började redan i starten där jag missade, om jag ska vara helt ärlig. Så redan där började väl liksom
problematiken. Och sen då var det som sagt första gången jag kör på regn. Och vilket gjorde att jag tog det extremt försiktigt i princip de 2-3 första varven, och jag vet att jag tappade placeringar. Men det tog ett par varv och så kom jag in i rytmen, och så tog jag ett placeringar och slutade på en jättefin femteplats ändå med bilen i välbehåll. Bra, höll mig bakom Åbolt några meter, och sen så var lite grus och snurra, och på något vänster så hände någonting med koppling och växellådan, så att jag fick inte igång ekipaget igen. Så att jag satt där och fick minst en fantastisk vy över loppet. Jag hade givetvis en bättre setup på bilen än första racet, men den var inte tillräckligt bra idag. Nej, det var kul att racea, men det gick inte tillräckligt snabbt tyvärr. Men sånt är livet ibland. Better safe than sorry. Vi är väldigt glada. Och är det någonting vi behöver just nu, så åka härifrån med hela bilar. De som skruvar behöver lite vila nu. Ida, är du glad den här helgen? Nej, jag är egentligen inte det. Vi fick bryta i race 2, så att, nej, ännu inte helt förnöjd. Nej, nöjd heter det. Du kanske är med på det här. Jag filmar. Jo, Ida, du är gladare den här helgen. Ja, lite gladare kanske. Ja, jo. Glad. Ja.